Släpper målen till Jebali. Isam Jebali med hattrick. Åh, vilket mål! Att byta lag kan vara svårt. Att gå från ett mittenlag i Superettan till ett av Allsvenskans bästa under säsong är svårare. För Isam Jebalis del får man ändå medge att just det bytet gick helt enligt plan. Och nu går ju allt in för Isam Jebali och hemmalaget. Boråsarna får förvisso klara sig utan både Rodén och Claesson i år. Men trots det är kampen om speltid på mittfältet minst lika hård. Claesson släpper till Lundevall. Ja, det är så elegant! Lundevall, den lilla tunneln var vacker, ja. Lundevall och målet! Ja, men titta! Bra passning, riktigt bra passning av Lundevall. Och så Daniel Gustafsson, så ja! Vilket mål Elfsborg gör! Och så bra skott under det mål! Så ja, Jesper Karlsson. Ja, välkomna upp på scenen Elfsborg, Magnus Haglund, Alex Dyer. Tack så mycket. Tack. Vad har du för känsla, Magnus, inför säsongen? Ja, en god känsla. Vi fick med oss en fin avslutning på 2016. Och lite såklart att vi blir av med Viktor Claesson, som alla vet säkert var... Och Hauger. Dessutom. Så att lite balans och lite offensiva kvalitet blev vi av med. Men samtidigt fått in intressanta spelare i Alex här bredvid mig. Och Simon Olsson. Jesper Karlsson. Och så får vi inte glömma att det är en egen spelare som varit i klubben sedan han var... Sen han var 16 år, som har gått hela vägen i vår talangutveckling som många andra har gjort. Och nu slått sig in i vårt A-lag. Så det är ju en väldigt spännande spelare som man då kan säga har ersatt Henning Hauger. Ja, men så ung och så stort ansvar i en sån position? Ja, ska man bli bra på något så måste man ju utsättas för det. Så att vi tror väldigt mycket på Simon Olsson. En fantastisk spelare som... Fortsatt då ha sina största kvaliteter i offensiven. Men det är ju det svåra. Försvarsspel är det som är lättare att utveckla över tiden. Fantastisk speluppfattning och fantastiskt passningsspel. Ja. Alex Dyer. Yes. Suverän på svenska. Ja, jag kör. Hur kan du vara så bra? Va? Hur kan du vara så bra på svenska? På svenska, ja. Jag var i skolan. Det var, ja, men det kom i tiden. Det var lite svårt i SSN för alla att prata engelska, men ja, jag kom på det ändå. Hur tycker du din nya omgivning i Borås funkar och ser ut? Ja, det har gått väldigt bra. Jag har kommit in hur smidigt som helst och ja, det känns som jag har varit där ett tag. Även när det bara varit 2 månader. Men det är en härlig trupp och en bra klubb och stan är skönt också. Så, ja, det är skönt att vara för plats. Mm. Det är ju, jag sa innan vi åt så sånt här att det är lite osäkert för mig i alla fall hur Elfsborg står. Jag har varit lite på försäsongen så där och åkt ut i kuppen, men för din del Alex också, när man har Östersund som går så här spikrakt upp och du har följt med på resan några år där, varför bytte du därifrån? Jag var där i 3 år. Jag ville ha en ny utmaning och jag vill vara en spelare som utmanar mig själv, bli bättre på andra sätt. Och jag flyttar till en större klubb kan man säga och det finns stora förväntningar och lite mer press på mig själv, så jag tror det kommer ge mig en bättre spelare, så det är därför. Ja. Ungdomar har vi pratat om mycket. Ni har ju haft fantastiska årgångar, var en ungdoms SM-mästare och så här. Simon Olsson, vilka fler ska vi hålla utkik efter? Ja, det kommer flera. Vi har en mittback som heter Ibor Odresovic som fick ju en allsvensk i fjol, som är ju... Jag har aldrig sett en mittback som med den uppspelsfoten som han har. Så att där har vi något väldigt intressant att se fram emot. Vi har en vänsterback som fick göra matcher i fjol som heter Rami Kaib. Och nu på försäsongen så har vi även sett en spelare som heter Arjan Kabashi som har kommit in i ett mål i svenska cupen. Så egentligen kommer det spelare hela tiden i den fantastiska talangutvecklingen som vi har i Elfsborg. Så att... Rätt vad det är en dag så tar vi oss ut i Europa med ett lag bestående av bara spelare från den egna talangfabriken. Är det målet? Ja, det är i alla fall någonting som man kan sträva mot på lång sikt. Nu har vi fått in andra fina spelare utifrån som vi ska slita ut först. Men, men på lite sikt så vi är väldigt självförsörjande, men vi vill bli givetvis ännu mer. Det blir tjatigt, men det är 3 år i rad nu i stort sett som det är hemma, starka, tufft borta.
Varför? Ja, så är det. Vi har en enorm tradition och styrka på hemmaplan. Sen har vi inte riktigt lyckats. Framförallt är det ju slutskedet av matchen om man ser till fjol som vi inte riktigt kunde sy ihop, stänga till och knyta ihop säcken. Det får vi jobba med och bli lite mer, vi pratar om som Kalmar pratade om innan, bli lite mer cyniska i slutskedet på bortaplan, så ska vi väl plocka tillräckligt många poäng där också. Jag är så imponerad av supporterstöd som finns i Sverige nu. Allsvenskan är så het. När man spelar på 90-talet så hade man 4-5 tusen i snitt. De stora klubbarna, nu är det så otroligt bra. Ni också, så har ni ett samarbete med Aldrig Ensam som är fint. Kan du berätta om det? Ja, det är ju en för människor som lider av mental ohälsa, psykisk ohälsa, så har vi ett projekt där vi försöker få med de här människorna att engagera sig i klubben och komma med på våra matcher och med i den gemenskapen. Så att vi har många olika projekt som ligger vid sidan om i totalt under ett paraply som heter Vi Tillsammans. Och det är vi allra ensam en del av det. Jag tänker på spelare också, unga spelare. Tommy Söderberg har haft som ledare. Han är ju väldigt mycket mån om att man ska växa som människa. Känner du också det, Alex, att det är viktigt det här med sådana? Ja, faktiskt. För Borås är en stad som det stöttar Elfsborg väldigt mycket. Och ja, det känns som det. Och vi har en position så vi kan ge någonting tillbaka. Och hjälpa de ungarna att växa. Och det behöver inte vara i fotboll. Det kan vara på ett annat sätt också. Så det är någonting jag har känt från första dagen, att det är viktigt att vi hjälper Borås lika mycket som varandra i klubben. Häftigt att fler fotbollsklubbar jobbar med att hjälpa till i samhället också, inte bara spela fotboll. Vi tar en titt på mentometerfrågan när det gäller IF Elfsborg. Kommer Elfsborg kunna knipa en Europaplats är frågan. Ja, de blir ett topplag. B, nej, de hamnar i mittens rike. Eller C, nej, utan Viktor Claesson så blir det till och med under halvan för Elfsborg i år. Vad bra Claesson är. Ja, det är bra. Gått bra i Krasnodar också. Kul. Verkligen. Men det är inte oväntat. Nu, om man ska knyta an lite till vad vi pratade om här tidigare, så är det ju en spelare som har tålamod. Spelar flera säsonger i Allsvenskan och verkligen var bland Allsvenskans absolut bästa spelare innan han gav sig av. Och så kommer han till Krasnodar och så går han rakt in i laget, spelar varje sekund, blir en nyckelspelare. Det är ju lite grann ett väldigt bra exempel på hur man bör gå tillväga. Det var Anders Svensson, han stack iväg, hade också tålamod. Var ju Elfsborg länge och gjorde några fina säsonger så 15 sen. Magnus, bara var fjärde tror att ni hänger med i toppen i år. Ja, vi får väl visa att det är fel då. Mm. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Tack. Tack Alex. Tack Magnus. Ja.